size of Gru. Like this lad is enormous. Also, hi Pimple, it's grown since last time. How you doing? So, Felonious Gru. Felonious, yeah, that's his first name. I didn't know either. He was named after the word felony. Like his parents were just setting him up. Anyway, he's a pretty tall dude. How tall, you might be asking? Pretty tall. Okay, you have to repeat myself again. So the average height of a minion, the official average height, is 3.5 feet. Now, our boy Gru stands at 4 minions tall, making him 14 feet. Sorry, what? Just for reference, okay, here's the average man and woman, and here's Gru, okay? He's a big boy. Here's Shaquille O'Neal, and here's Gru. Here's the world's tallest man to have ever lived, and here's Gru. So upon discovering this, I thought, you know, let's take this a bit further, okay? How about his signature weapon, the freeze ray? How big's that? Let's see where we can take this cartoon logic. So, using his height of 14 feet, I determined that the gun's height is roughly the size of an average man. It's fairly large. I'm not sure what the point of this video is, but it's a big gun. But you may be asking, okay? You may be asking, I know you are asking, how about his most noticeable feature? His nose. How big's that? And now I couldn't find, or I couldn't be bothered to find, a full image of him with his nose in enough detail. So we're all familiar with the Despicable Me movies, yeah? Yeah? If you're not, then get out of here, you Philistine. What not many people know is the absolute size of Gru. Like this lad is enormous. Also, hi Pimple, it's grown since last time. How you doing? So, Felonious Gru. Felonious, yeah, that's his first name. I didn't know either. He was named after the word felony. Like his parents were just setting him up. Anyway, he's a pretty tall dude. How tall, you might be asking? Pretty tall. Okay, you have to repeat myself again. So the average height of a minion, the official average height, is 3.5 feet. Now our boy Gru stands at 4 minions tall, making him 14 feet. Sorry, what? Just for reference, okay, here's the average man and woman, and here's Gru, okay? He's a big boy. Here's Shaquille O'Neal, and here's Gru. Here's the world's tallest man to have ever lived, and here's Gru. So upon discovering this, I thought, you know, let's take this a bit further, okay? How about his signature weapon, the freeze ray? How big's that? Let's see where we can take this cartoon logic. So, using his height of 14 feet, I determined that the gun's height is roughly the size of an average man. It's fairly large. I'm not sure what the point of this video is, but it's a big gun. But you may be asking, okay? You may be asking, I know you are asking, how about his most noticeable feature? His nose. How big's that? And now I couldn't find, or I couldn't be bothered to find, a full image of him with his nose in enough detail. So, I used this shot, and I found that it takes roughly 2.1 of his nose to make up for his head. Let's just make it 2 for convenience's sake. Going by this, we can find that it takes 7.5 of his head to make up his full height. So that's around 15 nose lengths to add up to his height. And so we can just divide that to find that his nose is about 0.93 feet, or 11.2 inches. So for reference, here's his nose next to the world record holder for longest nose, and here's it next to a foot-long sub. It's a formidable weapon. From someone with a king-sized schnoz to another, I can give him respect, okay? You know, he's world record holder, Gru, well done. And now a giant, a Goliath like Gru, needs a big house to live in. Let's see how big. The Gru's height of 14 feet is, let's give him 1 foot of wiggle room between his head and the door. So, using that, I can measure up against the house, and I can see that his house is 125 feet tall. That's around 12 average stories. Here's a random picture of a 12-story building I found on Google Images, and here's his house. It's the same height. Like, it's unbelievable. It's his car. That's also an important piece of the puzzle, isn't it? His car. How big is that? Using the same reasoning as his house, let's give the door 15 feet, okay? We can use that to find out the dimensions of the car, which is 2.65 doors high and 5 doors long, or 39.75 feet tall and 75 feet long. Putting this into perspective, the tallest legal height for a truck is 4.3 meters, unless it's holding cattle or other vehicles, in which case it's 4.6. Meaning that his car, at 12.1 meters high, might be breaking the law, I'll be honest. And the average length of a transit bus is about 40 feet, making his car about
about twice that length. Yeah, what do you do with this information? I don't know, but now you have it. And now for the question on all of our minds, his rocket. How about that? In the first movie, there's no direct side-by-side of Gru standing next to the rocket. But there is this shot in which Gru takes around, like roughly, it's very rough. It takes around 2.5 Grus to make up the height of this pod. Given his 14-foot height, we know that the pod is around 35 feet. And measuring that up, we can see that the rocket is around 18.5 pods high, making it around 647.5 feet. That's about 197.5 meters. And now to put this into perspective, the tallest rocket ever made was by NASA. It was the Apollo... Wait, no, it was the Saturn V, I suck. Conveniently for us, was also a lunar mission, which was a massive 111 meters high. På desktop funkar inte för mig. Aha. Bajs. Det viktiga som Felix ska veta, det är att det funkade först. Första gången jag kom in så funkar det. Sen förstör han omedelbart så att det inte funkar. Vart ska man se den? Ja. Steven, Wong, what do you want, stranger? books on astral projection.
Gru's one is a little bit taller and also a bit girthier. Oh, Gru. Yikes! I'm the guy who made a Gru dick joke. Yeah, so that's my legacy. And now, for those of you who don't remember the events of the movie, I don't know how you don't. Disgusting. Gru tries to get the project to steal the moon funded by the Bank of Evil, but they reject him. So, to fund the project, he just sells things lying around his lair. And I'm here to ask the question, the much needed, very important question, how much did he have to raise to fund that rocket? Well, the entire project cost of Saturn V was about 6.5 billion, but the actual craft itself was about 165 million. Varför är det så dålig mick på dig? En skit. Ja, varför? Ja, låter jag också sådär dåligt eller? Ja, tråkigt. Nu borde han höra mig också. Säg skithögt. Du låter som du sitter i en burk typ. Nice. Hör du mig nu, Felix? Bra. Nej, bra. Är det lagom? Ja, men det är fan Hur skitsamma. låter jag då? Jämförelse. Det ska vara samma mick liksom. Ja, men jag har ju silikoncase över också. Vad dumt. Nej, det är skitbra. Som täcker micken alltså. Ja, Smart. ja. Fan, jag byter väl mick då. Dra åt helvete. Varför har inte caset en öppning där micken sitter? Mikrofon big screen. Nej, men jag vågar inte ändra. Då kommer det gå åt helvete. Nej, det får vara så här. Jo, den har en inbyggd som Robin har förstört genom att sätta på. Käften. Genom att bajsa på den. Här, hör du nu den här mycket? Nej, men fuck, så öppna i Vegas igen. Nej, bra. What? Kan inte ens öppna VLC. Driver eller? Det går bra nu. Ja, men det är går för bra. att jag har... What the fuck is this? Cancel. Ja. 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 Jag orkar inte fixa det nu. Fixa det någon annan gång. Ja, ta någon annan gång. Fan, hade jag något spel eller? Nej, du har ju inga spel. Det är det som är tråkigt. Här bara, mina wives spel.
Ja. Eh, NES Classic. ja. De här är typ tomma tror jag. Ja. Wii U lär ju också vara tom. Nej, det är Demon's Souls. I Wii U. Ja, tydligen. Nice. Och här. Då kan du spela Demon's Souls i emulatorn. Ja. Fast just det, nu har jag inte VLC. Jag kan alltid sjunga. Den som inte sjunger ska få stryk. Mycket stötta ben här. Dra bollarna. Hör du det här då? Nej. Hör du inte något? Nej. Ja, fan. Det är bara bilder på de 3 andra för Micke var aldrig där. Jag var alltid där. Kolla där är jag. Jag var ju där. Jag tittar ingen Micke här. Men jag var visst där. Jag är så jävla glad. Det där är jag som har gjort. Ja, men inte i skolan. Varför tittar vi på det här? Jag hör ingenting fortfarande. Dåligt det. Alla andra här. Jävla Mario alltså. Go die in a fire. Vad elakt sagt. Nej. Vad har jag då? Har någon Switch-spel? Du skulle ju spela Demon's Souls. Jävlar, här var grejer. Skulle jag spela Demons? Just det, jag kan testa att spela PS3 förresten. Fast det blir svårt när jag streamar samtidigt. Ja, det kan bli svårt. Varför då? Då måste jag starta 2 instanser av OBS. För att jag grabbar ju... Du kan ju lägga till fler sources i OBS. Ja, men om jag vill streama det här. Samt, ja, det blir svårt. Nej, det är bara att lägga till en source. Men nej, det är inte det. Titta här. Om jag sätter på video capture device, då ser ju inte Felix någonting där. Då kommer Vad ser han inte? Jag vill ju streama det här. Vad är det du inte fattar? Jag vill streama när vi sitter så här och tittar. Ja, just det. Ja. Och sen så om jag då... Och det här streamar jag ju nu till Felix. Ja. Om jag sätter på det här, då ser ju Felix bara svart. Ser du någonting där? Men jag har inte någonting på. Och jag kan ju dra på det, så ska vi se. Dabba. Klipp. Bling. Felix är ju bara här nu liksom. Ja, men om du gör den sourcen lite mindre då? Det var ju tufft. Det är väl, och det här vi hatar.
är mina spel. Ja, men jag skiter i dina spel. Nej, du gillar mina spel. Olagligt. Nej, du kan vara olaglig. Snyggt att du inte har stängt av smileys i Pigeon här. Ja, det är fint, eller hur? Säger de det där då? Jag ser att du har fortfarande inte gjort den där lite mindre. Nej, men vad ska jag göra det för? Så att han ser det du vill att han ska se i bakgrunden. Nej, det är nördigt. Oj, nu gjorde jag en skitstor istället. Fuck my life. Så här menar du? Det är ju Ja. skitnördigt. Det går inte. Så här måste man ju göra. Men då, ja. Då ser vi. Då ser jag det här i alla fall. Det är jag som ska testa om det funkar också. Jag hör inget. Jag tycker vi ska köra big screen varje dag. Ja. Ser du hon går där nere? Ser du att jag pekar på den? Ja, det ser jag. Ja, men det går inte att spela. Videodelay på 4/10. Det går ju inte. Då vet jag det. Och så måste jag trycka escape här. Så, nu ser Felix när jag tar bort det här. Studio mode, vad fan ska jag vet inte vad det är. Studio mode. Jaha, transitions och skit. Nej, dra åt helvete. Det är så det funkar. Ju mer action, desto mindre märker man lagg. Ja, men det var ju tråkigt att det inte gick att spela så igenom. Jag flyttar bort den hit. Du kan vara tråkig. Och nu försvann Felix också. Nice. Always on top, så. Visa något kul då, Felix. Ja. Cut the printed images. Herregud. We put Joe Rogan. like a monetary value on actual life itself. Wow. It's just such a strange concept. Yeah. Did you see that guy accidentally hit that moose with his car? No. Holy shit. Jamie, pull that video. Vi drar en YouTube. Felix Hedenström. Han dyker upp också. Spelar han fel också?
tänker direkt på den här. När jag hör den där. Old man. Old man? Okay, Men kom igen nu. yes. Where you're like, why don't you stand over there? A minor. Check this out. This guy's insane. Man, are you guys stupid? Don't you know genius when you see it? Damn! Anyway, my name's JB. Just rolled into town. Would you give me some space? Yeah. You're kind of cramping my style. Ah, dude, I'm sorry. And you're driving away my crowd. You just move it back, like I asked you earlier. I think things are going to be a lot better. Okay, fine. Sorry. Thanks. Så fan fiden. Can't you see he's the man? Let me hear you applaud. He's more than a man. He's a shiny golden god. If you think it's time to fucking rock and fucking roll out of control, well then you know you've got to rock the block. You fucking sock, my fucking cock. Cause when you slå i do, you fönstret. fucking school all of the fools. Man kan all flytta of the sig. jewels. Ja. Yes, if you think it's time to, if you think it's time to, if you think it's time to fucking rock, he's going to kick your fucking ass. And you know his name is Kyle Gass. Rocking and fucking rolling and fucking rocking and fucking rolling and fucking Yeah! Dudes! That was fast. You guys are like electric dynamite. What's the name of your band? We're not a band. They calls me KG Solo Man 5000. KG Solomon Plans to 5000. keep it that way. I'm out of here. YouTube Mikael Forsberg. Har du dött Micke? Ja. Ja, typ. Det är inte ens likt dig. Den där glajade han på du. Ja, det var ju tråkigt. Vad synd att det dog. Då hade en apa på axeln. Han fick cancer tror jag ser ut som. Det är inte så kul. Nej. Det har regnat i flera dagar här. Nej, för fan. Ja, i cancer. Med S-stilen. Och det är det här vi har sett av Sri Lanka nu då. Sri Lanka. Det här är jag tydligen. Ja, jag vet. Den där snubben har jag sett när jag har sökt på... Hello. Hallå? Har du sett den senaste Dylan-filmen förresten? När han är back på fjatt. eller vad fan. Ja, just det. Jag har bara en på den här tror jag. Ja, men... Vem är du? Jag är Fajota. Och vad gör han då? Ajota. Så där gör han. Ja. Men jag vet inte, alltså att han är färg eller någonting. Jag vet inte, det är lite olika. Ja, titta. Vem är du? Jag är Fajota. Hur långt efter ligger vi? Oh shit, det här blev knasigt. Nice. Ja, titta. Vem är du? Jag är Fajota. Vem Hur fan är långt du? efter ligger vi? Vi ligger ganska långt efter. Ganska nära ändå. Inte så långt. Det här blev knasigt.
Nej, det är lugnt tycker jag. Vem är du? Vem fan är du? Vem är du? Det ligger vi. Mm. Där skulle Felix varit med. Han gillar sånt där. Hallå. Hallå. Hallå? Ja, vad håller du på med? Ja, jag kollar. Hur länge ska jag sitta i den här skiten? Men fan, gör vad fan du vill. Du tvingar mig. Såg du när jag Minecraft. spelade Minecraft VR eller? Jag tror inte det. Får man svinga yxan själv? Om man vill. Jag ville inte. Nu ska Felix skaffa VR. Första månadslönen vet du, köper han en så här 2080 Ti 9900K lite skit. Ja, så bara han tjänat ihop surt förvärvda timmar och sitter i TSQL liksom. Oj, oj, oj. Vad fan, såg du Astrobot eller du kanske inte tittade när jag vid Astrobot? Jag tittade lite grann i alla fall. Nu kan du ju allting. Kan man inte... Det här ska vi titta på. Det kommer säkert Hi, vara ett så här skit in nice this video språk we are också, going to begin the TSQL. So far in this video series we have covered the various concepts of SQL like DDL, DML, DQL and so on. But from now we will start dealing with the transactions. But make sure before getting started with this QL. これまでに少なくとも7人を殺害。通称アンジェロ。俺の邪魔をする奴は許せない。絶対に殺してやる。俺がこの町を守りますよ。どんなことが起ころうと。嘘でしょ。それがお前のスタンドか。スタンドとは生命エネルギーが作り出すパワー。悪いのはお前だ。お前が邪魔したからだ。見えるのか、このスタンドが。攻撃開始。マジのバケモンだ。奴のスタンドが来る。冷静になれ、ジョウスケ。俺は別に冷静ですよ。ちょっと頭に血が上っているだけっす。ジョータロウ、奴のスタンド、ザ・ワールドの正体は時間じゃ。時間を止めるスタンドなんじゃ。ザ・ワールド。Fan, det här är ju värt att titta på i fullscreen alltså. Vadが起きたんだ? これはゼロ。Ja, okej. Så var det då. Varför inte Felix något kul att visa för? Jag vet inte. Ja, men då vet jag, det här funkar ju ganska bra att titta på film i alla fall, men att spela var inte så jävla hett alltså. Play.
SNES Games Online. Jag får inte trycka på browsern liksom. Det är ju sämst. Fucking my life. Glöm det. Flash liksom. Super Mario Odyssey. Yeah. Developers Mattel. Developers. Ja, det var min PS4-kontroll jag slängde i golvet. Jävla lång tid det tar att ladda ett spel på någon meg liksom. Ja. Den måste ju mina lite bitcoin vet du, innan du får spela. Varför tutta för mycket? Varför inte? Man tar vad man får liksom. Jag ser i alla fall ut som mig själv tror jag. Ja, vet inte. Nästan. Får jag spela eller? Hallå? Tar det lika lång tid att ladda den en gång till eller? Och man kan spela Mario Odyssey. Ja, det är bara bitcoin mine här alltså. Ja, det verkar så. Du kan spela Odyssey där då. Du kunde ju spela går, på eller? den sidan. Jo! Men glöm det. Vadå glöm? Ät bajs. Vem var det som spelade? Shit, heter inte det Soccer Kid typ? Ja men fan, jag är väl inte dum i huvudet. Jag fattar väl hur man spelar. Ryzen by Nintendo. Oh, jäklar. Så jävla hög volym alltså. Ja, det var lite hög volym kanske. Wow, that wiggle is amazing. Fee! Fee! Oh, Fee! Jävlar, fan vad rädd man blir. What the fuck? Jag trodde det var okay. What the fuck is that? Holy shit, guys. I genuinely don't know what that is and I have to go and check on it. Hey. Vad är det för jävla plockljud de gör hela tiden? I am so sorry. Okay. I'm gonna fuck my friends. I'm gonna be right back and go investigate that because that is concerning. Okay. Wish me fucking luck. Fattar ni inte att det var i videon? Tourettes, just. Jag sa ju det fan. Nej. Hon måste ju fattat att det var i videon. Man, I hope he walks himself back to the house tonight because I don't want You little shit!
that sounds so fucking real. Like, it's so scary as well, because I am 2 levels from the fucking floor. So it genuinely sounds like it's on the window. It's on my window side. Oh. And I legit was like, there is no fucking way someone's knocking on my 2nd floor window. Holy shit. It gives me a heart attack. Ooh. Oh. Det låter så jävla bra. Till och med i mina Vive Pro Audio Strap. Det låter skitbra. I can't remember. I need you to do one thing. I need you to turn around. I need to smack your ass for something. Just one thing. I'm 14. I'm leaving. But I can't remember. I can't remember. Oh. Okay. Ja, forsen alltså. It's all clear. Ah! I'm Gabe Newell. Fucking Gabe Newell. Stop. Okay. Hello, I'm Gabe Newell. That was fun. Hey, TechLead here, and welcome back to another episode. Today we are going to talk about the top signs of an inexperienced programmer. It is coffee time. We are having a Coca-Cola. A lot of people like to hate on Coca-Cola, but... Hey, Comedy, can you give me a suck? Wow, unzipping my pants already. What the fuck is that? 77,777,777,777. What the fuck was that? Hey, Comedy, can you give... It's not so bad. Nothing wrong with that. This video is sponsored by Coca-Cola. For fun times, have a Coca-Cola. Is what I would not say because I am not sponsored by Coca-Cola. Okay. This video, by the way, is sponsored by audibletrial.com/techlead. Check them out for your free audiobook. I use it all the time. I've been listening to audiobooks on my computer new, and these new engineers all go through the same things, and it takes them sometimes months, sometimes years to outgrow their behaviors to turn pro. Pro. I always wondered, why do people try so hard to build into the mountains? Look at all this concrete. Look at how much money you would have to invest for your house to be leveled out in the mountain and dig into the rocks and shit. It's so dumb of the view. Dude, I never ever think of the view when I think about a house. The view for me is useless. You can't hold a view. What? You can't have a view. You can't smell it, you can't taste it, you know? The view is boring. What a nice view, look at this game, dude. You can look at it though. What a nice view, look at this game. Give me 3 core tips to be as jacked as you. Buy a Bible, lay in bed, start praying. You don't have a fucking chance, kid. Wow. I bet this is the girlfriend who hangs a giant picture of themselves in their fucking apartment. What the fuck? What are you? It's a small picture. Okay. Wow. Let me see the current haircut of pros, please. Here. Snyggt. Look at the top of his head. Look at his lips. The fuck? It's laughing. Laughing sound. Thank you, thank you.
Oh, those are the girls that are outside Links before. Dude. Wait till you see them. No. This must be funny in real life. Look at the top of his head. I knew this was coming on. Dude, I'm not too worried. I never heard that. I'm sorry. First class. That's fucked up. Oh, those are the girls. No. Drink. Fucking nightmare for the kid. I'm off me. Okay. Gachibus. Did I put up again? Did I show it twice? Dude, kill me. Smile, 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 smile. 3 times? Okay, well, my shit was broken, dude. Smile, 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 smile. Dude, thanks for that video. It's really dude. I think you guys we're gonna skip this this video clicking link shit. Dude. Fan, har vi något mer Felix Hedenström eller? Oj. Ja, han sjunger ju Zappa. Eller vad fan det var. Här har han smek. Rigid body snek. That's a good snake, man. Alltså, var det här ditt projekt i modelleringsskiten? Det är väl fin. Jag kanske också ska gå modelleringsgrejen. Den här med snäck. Värsta huvudet. Ja. Look at the top of his head. Vad är det här för något? Ja, Pontus Hedenström, Felix Marklund. Ja men vad fan. Hej! Hej, 出るかな？なんだこれ？なんの？その映像が出るまでの間、T2 のね、T2 のロゴをね映して。さすがにこれに勝てる気がしないんですけど。頑張りましょう。デッドアライブ6の 4K 映像で対抗しましょう。そろそろ画面ゲームにしてもらって。あ、出ました。出ましたね。はい。でね出ました。What? No! Vi käkar cereal till middag. Oh my god! Oh my god! Nej, det kommer bli pineapple pizza. No! Pineapple pizza. No! No! Kom igen, pineapple pizza. No! Ja, det drar live. No! Pineapple pizza, come on! Nej. Ass out of nowhere! Det kommer bli ass. Ass. Yes! Yes! Jag är glad. I'm eating ass tonight! And unmodding better! And... It looks good. Is it check? 96 queen g8. Can you stair? Is this a staircase? Check.
It's a staircase, right? Yeah, it's a staircase. Check, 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 and Knight of 8. 8 looks good. Okay. Is it check? Jaha, han kunde hela utvecklingen. Ja. Han blir relax när han spelar Overwatch. Han är så slut. Specimen. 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 I'm gonna say specimen. Final. Specimen. Final answer. D. Specimen. Okay, we're testing. Go. Okay, thank What? Давай, подходи, отжигай. Det är det, jag vet. Vill ha betalt det också. Ja, precis. Tänker på att den kostar 11 spänn. Men den Hur går här... själva skapande processen till då? Vad är det här? Skjut honom bara. Pratar om. Ja, men då skiter vi och pratar om det. Förlåt, man ska inte säga det i tv. Men, jag vill inte förstöra din morgon, men du måste vänja dig vid sånt där. Liksom, det här är riks-tv. Fast man måste inte svara på sådana frågor. Måste man inte? Nej, men vad ska vi fråga om då? Skjut honom bara. Vad vill du prata om? Håller du på med händerna? Programledarna. Det finns en bra grej. Eftersom vi har suttit och intervjuat så många nya unga artister här. Att... Ja, men han kan dra till det. Ja, men det där orkar jag aldrig hålla på och sitta och klicka hit och dit. De är korta ju. Ja, men jag pallar inte. Det är det jag menar. Jag pallar inte sitta och klicka. Och då sitta och klicka? Vad gör du nu då? Jag sitter och klickar. Nej, den här vill ju Micke se. Nej. Jag heter Jocke, mina vänner kallar mig WoW-Jocke. Och vad står WoW för? World of Warcraft. Du! World of Warcraft. På den här skylten med mitt namn här kan det stå 1337 där så man kan få... Ja, men den där vill ju Felix att jag ska titta på. Ja. What do you call a homosexual on roller skates, bro? Jag kommer att bli bannad från YouTube. Want to know the secret to looking more adult than you actually are? It's turtlenecks. Trust me, it's really turtlenecks. You want to dress up but still seem like you're comfortable in your masculinity? Wear a turtleneck. You want to seem like you're sexy and suave and you know what's going on? Turtlenecks. You want to seem like you can do well at a job interview? Wear a turtleneck. You want to dress like a secret agent? Wear a turtleneck. Okay. Pretty funny, man. Okay.
on, Nick. I'm not a child. It'll take more than that to scare me. Yeah, so it's like hilarious, right? Honestly, that was pretty bad. Just because it's relatable doesn't make it funny. Especially with those life is hard and depression jokes. I don't think that was clever at all. David? What are you doing here? What? Do you want to die? That's so me. Okay. That is one ugly ass bird. Nu ser jag ut som mig i alla fall. Så jävla fint. Jag ser ut som mig typ. Jag har jävla tröja på mig. Oh, jäklar. För man kunde ju få fram en selfie-pinne. Did you and your friends have fun? Ja. Damn, son. Where'd you find this? Hörru. Selfie-stick. Ser du inte min selfie-stick här? Nej. Ser du bilden som kommer här då? Nej. Titta på den här. Nej. Fan, då är det. Den sitter där i luften i alla fall. Trump, a little bit of Monica, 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 Monica. Ska jag ändra mitt rum eller? I think I've been losing weight. Check this out. Ser du det här då? Never mind, that was a mistake showing that on stream. In these Ser du det här eller? we teach every letter to make its correct sound. Why don't you join the A's, Tad? Jättefint. Ja. Det tar jag spännande. Det är pris. Vad fan är biosalongen förresten? Den har jag tagit bort. Ja, det här är skiten. Don't clap. Hey everybody, my name's Tony and I'm gonna play the Seinfeld theme song, but I've never seen the show. I'll learn how to play it. Det finns not safe for work rooms. Ja, jag vet. Jag satte på att det var okej för mig. Thank you. Put it down. Oh, sure. You just take off your little mask and Hur show us ritar man all då? who you really are. I need to put the bowl down nice and gentle. Very poor choice of words. Fan, rita. Ta fram skiten bara. Tryck fram menyn. Fram med menyn. Sen... Ja. Nähä. My room. Så har du 3D-paint där. Fast du kanske inte kan rita i mitt rum. I och för sig. Hugden go. Så nu är hon och ser ett näst där nere. Vad är det som händer? Jag bytte rum.
Vad vill du ha för något då? Det är lite cozy mycket. Shit, sängen är... Den är inte på. Ja, där är det. E60 panoramas. Space. Andromeda tyckte Felix. Nice. Mars låter bra. Här kan man sitta och titta på kontakt. Are we on Mars now? Det är som Bryce från 97. Ja. Här får bli Redshift. Det finns ett öppet rum här. Porn plus 18. Need someone to stream. A fax machine. Congratulations on the movie. Why did you want to make a movie with slavery as a theme? Guys, I've always wanted slavery to give Black American males slavery that could actually be empowering. I mean, is that essential? It's none of your damn business what I think about that. Men kör på det då, så hoppar jag ut. Nej, det är bra. Two Holocaust in America. Men jag tänkte hoppa ur ändå, klockan är massor. Wait a minute. Who are you? Vi avslutade alltså. You know, before I was feeling a little shy. But you really helped me, because you stayed with me, right by my side. So now, I want to sing a song, just for you. Because you're my special friend. I was all alone, feeling kind of blue, looking for a friend, someone just like you. Then you came along, brightened up my day. Now that I found you,
special friend.